Also, jag spelade fotboll. Okej? Jag svettade sig. I keep a door, spring door. Du kommer. Och du luktar inte bra. Okej? Strumporna luktar inte bra heller. Hela kroppen luktar. Så det är inte bra att komma till mässigt att göra den. Först gå och duscha, sen kommer du mässigt. Okej? Det är inte bra. Det kallas för makro. Makro. Jättebra. Det finns det. Till exempel, alltså man rör inte på sig, för att alltså, man har dålig hälsa på det sättet man lär. Till exempel, om man sitter hemma, man gör ingen sport, man rör inte på sig, och det är makro. Ja, precis. Dålig hälsa, alltså. Och bara titta och sen tänka bara, gör ingenting. Du är inte på akre heller. Vad gör du? Varför du kommit här? Vad sa du? Är det för mycket? Ja. Precis. 3-4 pizzor, det räcker med 10 pizzor. Vad ska vi? 10 pizzor. Det är inte bra. Vi tar det efter. Vi har lite upp tiden också. Så chef. Den nästa. Det är vi belönas om vi undviker. Men vi kommer att straffas. Det är alltid i Yom al-Qiyama i domen dagar. Och vi straffas om vi gör. Och det är två saker. Det här är det. Hallå. Jag gjorde lite batom. Här är det viktigaste. Och det här är den viktigaste där nere. Makruh tahrimi. Det som han berättade om rökning. Det många ulama säger att det är haram. Och det många ulama säger att det är makruh. Men om man röker för mycket, de också säger att det blir haram. Man får inte röka för mycket varje dag. En gång kanske då det är okej. Okay. Eller det är inte okej, okay, men det är makruh. Men hela tiden då det blir makruh. Och sen haram. Haram är någonting som är förbjud. Till exempel, inte göra salat. Att man äter gris, att man till exempel inte fasta, dricka öl, fuska, man har ljuga, yes, och andra saker. Jag tror det räcker för idag, nästa vecka. Hallå. Nästa vecka vi kommer att repetera lite snabbvis allt det här. Sen vi kommer att ha nya saker och vi kommer att ha tävling också. Så kom ihåg att allt som vi berättade idag, det ska vara med. För att, ja. Ja, det är. Ja, precis. Det är inte bra. Det är inte lugnt. Ja, men det är liknande. Det är liknande. Det var en namn som ändrade. Ingen annan. Det finns väldigt liten alkohol. Och sen, det haram är khamr. Khamr, det betyder öl eller vin. Det är haram. Även om vi tar bort alkohol. Det ska vara haram. För att det grunden... Sättet man har gjort den på, det är ju haram. Det är sättet man har gjort själva. De har bara tagit en viss del av det. Det är fortfarande haram. Det är fortfarande haram. Jag ska berätta en kul sak. Sista grej kanske. Det kom i nyheten också, i svenska nyheterna. Det var en man, han körde bil alltså. Så det var natten. Så polis, du vet, har kontroll. Du vet, de har kontroll. Alkohol. Vad sa du? Alkoholkontroll, ja. Test. Hög nivå av alkohol. What? Jag har aldrig tagit alkohol. Jo, det finns, kolla. Vi har mätt och det finns 2%. Du får inte köra bil och direkt i fängelse. Och så jag har inte direkt. De tog i fängelsen, de har rapporterat allt. Jag sa, jag har inte. Okej, vad har du gjort? Ja, jag
Jag var hemma hos min kompis. Och vad gjorde ni där? Ja, vi åt ice cream. Glass. Okej. Okay. Hur mycket? Ja, det åt vi mycket. 3-4 kilo kanske. Så allt. Okej. Okay. Då kontaktade de den här glassfabrik. Har ni alkohol? Ja, nej. Men det är så lite, vi behöver inte skriva. Så, men han åt 4-5. Så gör du det, då blir det mycket alkohol i kroppen när de mät eller mot den här polisen. Då finns alkohol, kör. Så det är flera grejer i hela Europa, hela världen. Som innehåller. Som de skriver inte, det är så mindre, alltså det är som de som är så mindre procent, de skriver inte. Kör. De har råkat. Så? De har råkat. Alltså, man inte vet, ja, det är helt annan sak, men vi vet inte vad jag skrivit, det är helt annan sak, okej? Okay? Jag berättar om att det betyder inte att de har skrivit det är alkohol, utan det är öl utan alkohol, ja, det är att dricka, nej. Kan du syssta? Ibland kan det vara tandkräm som har alkohol. Tandkräm finns alkohol, bra. Det finns också parfymer med alkohol, men det är haram att använda. Ja, nej, det kallas för syntetisk alkohol. Det är inte alkohol som vi dricker. Och sen, vet du, det är handsprit som man gör på händerna. Mm. Och det är också alkohol, det är haram att använda. Det är inte alkohol som vi dricker. Det finns olika alkohol typerna. Det är inte den alkohol som vi dricker. Så, yes. När man bakar ibland så kan man använda jäst. Hej. Ja. Mm. Och ibland när man låter jäsa för mycket så bildas det alkohol av sig själv. Är det okej att äta det? Vilket? Nej, chef, ja, man vet inte. Ja. Det här som man lägger i brödet så att den blir stor. Ja, det är jäst. Yes. Ja. Yes. Alltså det bildas alkohol i det. I? Yes. Ja, det är det som gör att den blir stor. Det vet jag. Om man väntar för länge, om den jäser för länge, så bildas det. Okej. Det blir en kemisk reaktion. Aha. Det blir två ägg, två jäst. Och så blir den här i... Båda två. Det vet jag inte. Nej, alltså det är inte alkohol, det bildas. Okej, det bildas alkohol. Då är det inte tillåtet. Att, jag vet, alltså det om man låter jäsa för länge, om man låter jäsa kanske en halvtimme på det också. En dag, två dagar. Ja, men det blir något annat. Ja, då börjar det lukta också, eller hur? Då är det bara kasta. Ja. Ja, då är det bara kasta. Så bra, då slutar vi idag, eller hur? Ja. Vänta. Vi slutar presentationen, okej? Okay? Just nu. Bara till att fika. Så inshallah vi ska varje gång vi ska ha presentationen lite diskussion om fiqh, och sen vi ska ha någon tävling också, och vi ska ge presenten också inshallah, okej? Okay? Det är jätteviktigt så, det är viktigt. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Hallå, man får inte skratta, det är haram.